Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Jag gick ut i källaren, jag var sugen på en källarkall med lager. Sen kom jag på att jag hade ju ett par ripas här också, de behöver faktiskt drickas tidigare. Roslagens brygghus, IPA, India Pale Ale. Ja, jag öppnar först här. Det är William Grell som har skickat den här. Så. Och tack som fan för det, det ska bli spännande. Jag var egentligen lagersugen, men som sagt var, de står ju bra här. Men iperna vill man ju dricka först. Spara lite till bilden också. Står något spännande på. Dåligt ljus här inne, jag ber om ursäkt för det. Det är svalt och skönt här inne en varm dag som denna helt enkelt. Ja, just då. Roslagens IPA har liksom sin föregångare, India Pale Ale, rikligt med humle, vilket var nödvändigt för att klara transporterna till de brittiska kolonierna på 1700-talet. Det där vet vi, det gamla ursprunget på IPAs. Gäst på traditionellt vis i öppna jäskar på vårt brygghus i Riala. IBU 50. Visste inte att de hade öppna jäskäl. Det var nyhet för mig. Jag har researchat för dåligt. Däremot så är ju inte doften jätteangenäm. Det doftar lite... lite som min egen husipa. Någon fel doft. Runt lite sött. Vi testar väl då helt enkelt. Tjena, 5,5% också, det sa jag inte. Lite brännton, lite maltighet. Ganska kvalmig trots sina 5,5%. Sent kommer en ganska potent bitterbeska. Ja. Nej, men den är inte jättefestlig, det är inte. Jag skulle ha valt någon av mina egna lagrade här. Jag har ju annat också, men jag har ju mina egna som står på lagring här också, såklart. Antappsnittet ligger på 3,23. 1300 ratings. Jag kommer då rakt inte upp i några 3,23 här, utan... ja, det blir till och med ganska dåligt, tyvärr. Jag tänkte säga, men kanske blir en tvåa, men jag kryper nu under det också faktiskt. Utan vi kör en, fan, 1,8. Nej, men den var inte rolig. Tjena! Thank you.